Nu har vi nått slutet, men vi tar med oss det här ut i världen. Och jag tror inte det är någon som bräcker det här, men... Jag har så jävla mycket känslor nu, jag vet inte riktigt vad jag ska... Vad ska jag säga, men det är... Jag vet att vi kommer... I bandet, vi kommer krama varandra efter och säga det här var det bästa vi har sett. Tack så hemskt mycket, det här är My Sweet Shadow. Vi ger en stor hand till Sepultura också.